William, älskling, skulle du vilja skicka mig osten? Du menar den lyckliga osten från Bryggemogård i Sörmland, mamma? Bryggemogård där de lyckliga kossorna beta. Självklart. Pappa, skulle du önska lite glada ärtor från Österlen? Alltså, vad är det för idioter som äter ärtor till frukost? Jag tror att lilla papsen har vaknat på fel sida av sängen. Mot detta hjälper endast Norrlandslimpa med guldsmör från Gotland. Så kanske pappa kan bli, om inte en lycklig ko, så en lycklig tjur. Papsen med hit och papsen med dit. Jag är väl inte din pappa heller. Det är väl illa nog att jag är pappa till Vilja. Oj, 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 oj. Mot detta hjälper det endast solskensljus från Änglamark. Jag vet att vi har pratat om det tidigare, men är du säker på att jag är Williams pappa? Ja, det är helt självklart. Jag tänker så här att det ska ju vara svenskt i köket, men har det inte varit lite utländskt i några av de andra rummen? Nu ska vi se. Får jag se på er? Nej, men ni är ju lika som bär. Finns inga frågor. Men papsen. Förlåt mitt dåliga morgonhumör. Ni har verkligen rätt. Coops apelsinjuice, det är solsken på flaska. Leverans från Coop. Hola. Här kommer jag med leveransen som vanligt. Hos oss hittar du allt du behöver. Och lite till.